Hej allihopa! Hörs det bra? Precis, jag skulle få säga några ord på vad vi har spelat idag. Och det vart svenska, för jag tänkte, ska det här engelska eller svenska som vi ska tala? Det vart svenska. Så först och främst, grattis på födelsedagen älskling. Jättetrevligt att vara här. Jag heter Ron, kommer från Härnösand, är Miras pojkvän. Och arbetar som lärare, så att nu jävlar blir det åka och... Precis. Kommer från Härnösand, och ni som har återbyggda kanske har förutsett att det har funnits ett flöte som har legat här i Nattviken. Så att det var någon smart Stockholmsjournalist som skrev om Härnösand att vi är staden bakom flöten. Okej, tack. Det här talet då, till Myra. Det är vad jag tänkte mycket på, att det skulle handla om Testament to One's Character. Alltså ego, det går till betyg. Utan mick. Så, till Myras tal. Vi skippar mycket. Robert, är det det? Till Myras tal har jag tänkt mycket på det här med a testament to one's character, som på svenska skulle betyda hur stor ens karaktär är. Och att ha så här många firanden på ens födelsedag när man fyller 40, det här är någonting otroligt. Vad är det, 150 stycken ikväll? Det är otroligt. När jag fyllde år, då var det min, det var min mamma, min mormor och så var det Myra. Så det var en helt annan. Så jag är jättestolt att vara här allihopa och fira tillsammans med Myra ikväll. Är det någon som vill ta bilder med oss så är ni...